det här är min båt. Den är definitivt min. Vi hittade den inte. Wow. Vad heter så, den? Den heter... Ja. Det är namnet jag gav den. Väldigt progressivt namn. Ja, okay. Du får inte gå på Y-bommen, John. Så om vi tittar här så ser vi att det har front, en för annars, en akter, babord och styrbord. Och det ser att det finns lite luckor som kan ha tampar och whatever. Barn. Barn är det John tänkte säga. Han tänkte säga att han gömde barn här. Det är bra att han inte sa det av många olika anledningar. Så vi fortsätter. Ratten såklart och allt, all in all, är en ganska fin båt. Vem har bäst rattar då, John? Filiar. Ja, Filiar har ganska fina rattar. Oj. Jag vet inte. Jag tror det är John. Jag bygger klart så jag tycker till. Jag har inte fattat rätt familj på 4 miljoner som bygger om. Det har jag inte gjort. Jag tror på honom. Okej, okay, så det där var dagens avsnitt. Det här är också din båt. Ja, faktiskt, om du filmar inte. Jag äger varenda båt på hela den här hamnen. Så allt det här är mitt. Det här är mitt. Jag vet du, jag tänker på det. Han också. Jag är ju pappa. Ja, det där är min. Shh, du vill inte nämna det. Okej, okay, så i alla fall, det här är min sexslav. Axel, säg hej. Jag är din pappa, vad säger du?